Idag så är det fredag och idag så jag ska jobba och så är det ju fotboll. Sen vet jag inte om det är något annat som händer idag. Det får vi se, men jag tror inte det. Egentligen skulle jag till tandläkaren, men det är ändrat. Så ja, det är väl inte så mycket mer som kommer hända idag. Jag sitter just nu och syr lite. Och jag har typ precis vaknat. Nej, vad Kimber är jätte. Ja. Men vad ska du göra idag förresten? Först ska jag prata med dig tills de kommer upp. Sen så ska jag göra mig i ordning och åka till fritids. Ja just det, du har fritids. Vad är sexton? Nu så har jag varit nere och ätit frukost. Jag har tagit på mig, det blev hängselbyxor, en tröja, en liten Elsa-fläta. Och ja, nu kommer snart taxin. Så jag ska sätta igång mina hörlurar och packa ner allting. Och så ska jag till jobbet. Så jag tänker att vi ses när jag är där. Nu så har jag kommit till jobbet och idag är jag med Danny. Och nu på förmiddagen skulle jag nog sätta mig och redigera. Nej, inte redigera. Programmera lite i Roblox. Så vi får se. Men det skulle jag nog göra nu. Just nu så har jag suttit och programmerat. Det är jag i bakgrunden. Ja, och Ebbe. Du är inte med, men du är med ändå. Ja. Jag ska logga ut nu. Har du längtat efter mig? Ska vi göra en TikTok kanske då? Ja! Ja, då gör vi en TikTok. Ja. Jag vill kroka ben med dig. Det är på min rygg nu. Fattar vad mycket TikTok jag har suttit och tittat på. Jag har bara scrollat när jag legat i soffan. Vad mycket skit det finns. Ja, det kan man ju säga. Ja, massor. Det är mest skit. Men vad är det som avgör vad som kommer upp i flödet? Det är vad du brukar titta på, vad du brukar likea, vad du tittar på internet. Men jag likear ju inte så mycket. Och sen måste man ju också lägga in det här for you, eller? Eller behöver man inte det? Vadå? De här hashtagsen. Eller är det bara större chans att de kommer med då? Nej, alltså det är det jag sagt som egentligen. Du gjort det. Men vilken skulle jag skicka över till henne? För här är ingenting sparat. Nej, det är det jag tänkte att de inte har sparat. Ja. Så jag kommer göra allting jag vill här. Nej, jag fattar hon. På den vill jag ju säga nej då. För att du kommer inte få göra allting du vill här. Nu ska vi göra den här. Nej, men det är inget. Det är en nu. Så det var den. Okej, du med? Då testar vi. Men Lisa! Så har vi filmat lite, vi har gjort lite TikTok, jag har redigerat. Men nu så är det dags för mat. Och det snöar ute. Men nu så ska vi gå och äta. Nu så har vi ätit och nu så ska vi gå ut till gungan lite. Men jag tänker att ni får vara kvar här inne så ses vi igen när jag kommer in. Nu så har vi varit ute och gungat och har kommit in och nu så är det att vi ska sjunga. Och jag fick min klubba. Egentligen så har jag 3 timmar upp så egentligen ska jag få både klubba och tablettask. Men egentligen skulle jag inte vara här idag. Så då var jag här bara igår och då skulle jag få ett tablettask, men då fick jag 2 klubbor. Så jag fick en klubba till. Nu så har vi sjungit och nu så är det dags att åka hem. Så vi ses igen när jag har kommit till villan. Nu så har jag kommit hem från jobbet och när jag kom hem så gick vi ut en sväng och gick i skogen. Men då kunde inte jag ta med kameran för att vi skulle ut i skogen liksom. Men nu har jag kommit in och nu skulle jag städa mitt rum.
För egentligen skulle jag städa igår. Men då håller vi ju på med... Då håller vi ju på med kläder och så här. Och rensa. Så då hann jag alla i städarrummet. Så det skulle jag göra nu. Mm. Nu så har jag städat. Och jag har bytat om till mina fotbollskläder. För att det är fotboll idag. Och ja, nu satte jag mig för att sy på öron på min käppis. Nu så har jag suttit och sytt. Alltså, jag kom öron och lite man. Men nu så ska jag till fotbollen. Och ja, nu får jag stanna hemma så ses vi efteråt så kan jag berätta hur det gick. Nu så har jag kommit hem från fotbollen och jag har ätit, det blev pannkakor och jag har varit i duschen. Och nu så ska vi ha lite typ fredagsmys där nere med popcorn och lite film. Och sen blir det väl sängen. Så det kommer inte hända så mycket mer. Men vet ni vad? På måndag ska inte jag jobba. Då ska jag faktiskt till Voltaifen för vi ska ha typ lite typ ja men typ påsklov där typ och göra lite saker. Så det ska bli jättekul att se vad vi ska göra. Men då kommer jag nog inte vlogga. Men jag fick reda på att jag ska vara där på måndag. Så det blir kul. Men ja, nu ska vi bara ha fredagsmys. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!